Hej allesammans och välkommen till en onekligen ovanlig liten så här, vad heter det, bild här på min kanal. Vanligtvis gör jag väldigt mycket skönhetsrelaterad content, i stort sett bara det. Men idag tänkte jag att vi skulle göra en helt enorm haul ifrån Shein. Och jag kommer testa alla de här kläderna såklart. För er som inte vet vad det är, så är Shein en Kinasida som säljer väldigt väldigt mycket billiga kläder. Och jag hade tänkt att köpa 10 stycken outfits och försöka hålla mig under 1500 kronor. Men jag fick tag i 14, och då är några typ tröjor. Så att då behöver jag ett par byxor och så till. Men ni förstår, ungefär 14 outfits för 1200 kronor. Så Shein är väldigt väldigt billigt. Jag har inga som helst förhoppningar att det här kommer gå bra. Folk säger att Shein har, vissa tycker det är jättebra och vissa tycker det är värdelöst. Storlekarna var jättesvåra. Jag har tagit den största storleken på typ allt. Det kanske är ett misstag, men jag ska försöka säga storlekarna as we go. Jag har inte öppnat de här påsarna, utan jag har bara plockat ut dem och räknat dem och kollat så att jag har fått allting, och det har jag. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Jag kommer alltså visa er en och en. Så om ni undrar vad byxdressen som jag har på mig nu är, så är det faktiskt från den enda tidigare try-on-haulen jag har gjort. Och det var typ så här, halvår, ett år sedan, när jag testade kläder från Boho. Och det här är en av mina absoluta favoritbyxdressar som jag använder typ minst en gång i veckan. Så, vi kör igång. Men glöm inte bort att prenumerera innan du går. Jag gör som sagt jättemycket skönhetsrelaterad content, och jag hoppas säkert att jag ska nå 25 000 prenumeranter innan det här året är slut. Så lämna gärna en kommentar, stötta gärna, prenumerera gärna. Men nu är det dags för kläder. Jag börjar med den här påsen, och nu kommer jag fälla in en bild hur den här produkten ser ut när jag beställde den. Den här är beställd i 4XL. Jag har ungefär 46 i kläder, typ på H&M och Lindex och så. 46, ibland 48, beroende på lite hur jag vill att de ska sitta. Så jag är absolut plus size, men inte jättestor, så att jag tycker att de här kläderna borde funka. Men jag har inga förhoppningar som sagt, men jag är taggad i alla fall. Så vi får se hur det känns, så jag sätter på mig den här. Okej, så det här är alltså outfit nummer ett. Jag fick på den, jag kan inte riktigt knäppa den själv. Jag tror att jag hade kunnat klara det om jag verkligen hade försökt, men jag struntar i det. Den sitter bra, den är något, vad ska man säga, kort i överdelen liksom, om vi säger från mitt crotch och uppåt. Men jag tycker att den är fin. Den är också, om ni inte ser det, eller ni gör inte det, för att jag kan inte ställa kameran längre bort, för då är det inte ljust nog. Att de är så här, vad ska man säga, väldigt breda. Det är sånt här lite typ kostymtyg, förstår ni, typ som ett skjorttyg, så den är väldigt styv. Men väldigt, väldigt fin, alltså jag gillar den verkligen. Så vad tycker ni, här är alltså bilden igen då, hur den ser ut på hemsidan. Men jag måste säga att jag tycker att den här faktiskt var väldigt, väldigt fin. Den är också väldigt fint, alltså jag tycker att det har en tendens att det blir så här liksom. Men jag tycker inte att det var så himla farligt. Så den här kommer jag absolut att använda, jättefin. Vad tycker ni? Det var alltså plagg nummer ett. Jag tror att det här är en väldigt liknande produkt fast i en annan färg. Så jag kommer alltså sätta på mig den här. Glöm inte bort att lämna en kommentar vilka outfits ni tycker var bäst och vilka som ni tyckte var absolut sämst. Så lämna gärna flera kommentarer om ni vill kommentera under videon. Annars får du lämna en liten recap. Jag är inte den som är den, säg ärligt vad ni tycker. Alltså vilka som är godkända och vilka jag inte borde ha på mig. Nu tar vi nästa. Okej, jag tyckte definitivt de förra bättre. Den här har igensydda med väldigt långa armar. Som, alltså det är så konstigt för det bara hänger här. Jag hade nog hellre, vad heter det, alltså klippt av den här och sytt armar så rakt av. Jag vet att det var någonting liknande på bilden. Bilden är ju infläkad här nu då. Den sitter också lite mer obekvämt och lite mer osmickrande tycker jag runt min mage. Ja, och urringningen blir lite så här. Man hade kunnat haft en betydligt större byst i den här. Och jag har ju inte så stora tuttar då. Men överlag tycker jag att den är fin. Alltså bakifrån så känns den fin. Jag tittar mest i mitt fönster när jag tittar på saker, för att jag har ingen helkroppsspegel här heller. Men jag tycker att den här är jättefin. Det är som sagt det här med armarna då. Men jag tror att det här, eftersom den är sydd här liksom, jag tror att jag bara kan klippa av den här och sy igen den. Så det kanske jag skulle kunna göra. Vad tycker ni om den här delen liksom? Är den inte lite malplacerad där? Men fin ändå. Återigen samma typ av tyg, ni vet det här, lite kostymiga typ. Men jag tyckte att den här var fin. Som sagt, här ser jag lite liksom större ut än vad jag kanske är. Men alltså, jag måste säga att jag ändå kände mig ganska okej fin i den här också.
Det måste jag verkligen säga. Så jag hoppas att ni ser hur den ser ut. Även här är den ju då liksom bred ner till. Den är liksom fladdrig och det gillar jag. Jag tycker att det är fint. Så tänk upp de här med ett par liksom rejäla kängor. Alltså jag skulle lätt kunna tänka mig att ha den på mig. Så den får också godkänt faktiskt. Okej, så det här var första setet nu då. Det här är som ett mjukisset som jag tänkte kunde vara nice när jag känner för att ha mjukiskläder. Typ man ska gå på gallerien en sväng liksom och shoppa lite kanske, men ändå inte ha full kläder. Och jag tyckte verkligen om de här. Det jag tänker dock är, byxorna är vida hela vägen. Och jag har väldigt håriga ben, så det behöver ni inte kommentera, det är okej. Jag gillar det, orkar inte raka mina ben. Men de är liksom, jag hade velat ha dem så här mycket längre eller så här mycket kortare. Det blir som en lite obekväm längd, för de sitter nu liksom precis vid kanten. Men jätteskönt tyg, toppen gillar jag jättemycket. Den här toppen hade jag lätt kunnat ha till typ ett par svarta joggers typ och känna mig ganska piffig faktiskt. Fin kvalitet också måste jag säga. Alla detaljer sitter där de ska. Väldigt lik bilden skulle jag säga. Så den här var inte heller så himla dum alltså. Hittills är det lätt 3 för 3. Man får ju försöka tänka på att de här grejerna är väldigt väldigt billiga. Men jag gillar verkligen det här måste jag säga. Vad tycker ni? Är det här ett okej liksom chilla set, lounge set som jag gillar att kalla det? Alltså jag tycker att jag känner mig fin. Vad tycker du Holly? Är mamma fin? Är mamma fin? Är Holly fin? Vad får han för rating? Nästa plagg var bara en tröja så jag lät byxorna vara på lite. Det här är en vanlig t-shirt som också, jag har inte sagt storlekarna på någonting, insåg jag precis nu. Precis nu insåg jag det. Nu ska vi se. Den här tröjan som jag har på mig nu är, nej. Den här dressen, det var 4XL. Vad la jag på sig till den här då? Det här måste ju vara den då. Det här var 2XL på den här. Och den sitter bra. Den sitter ganska tight. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det här, vad ska man säga, det här meshet. Men det ser ganska bra ut ändå tycker jag. Lätt en bra bas. Topp liksom. Egentligen inga konstigheter. Den känns bra. Det känns som en, alltså vilken tröja som helst från H&M eller du vet så. Den är mjuk, den sticker inte. Den ser bra ut. Det här är spetsdelarna liksom. Det är välsytt och det sitter överallt. Så att även den här får liksom ett bra betyg. Och den här kostade tror jag typ 20 spänn. Så I like it. Den får också plus poäng. Och jag tror att jag ska ha den här på mig nu till nästa. För nästa del är en illrosa typ kostym. Alltså typ en med blazer och så. Den här hade jag. Det var det här anledningen till varför jag ville göra den här haulen. För det var någon av er som länkade den här till mig. Och bara, du borde ha den här på dig. Och jag tänkte, ja det borde jag faktiskt. Så jag hoppas det, så jag kommer ha den här tröjan under då. Så vi testar den och så får vi se hur det känns. Men den här toppen, bra betyg. Okej, den här var cool. Men definitivt ingenting som jag... Den här är första som jag blir lite halvbesviken på. Byxorna är typ ganska tjocka leggings. De är, du vet, lite slappa här, musområdet liksom. Men överlag, alltså de är väldigt sköna. Sticker ingenting, de är väldigt mjuka. Ja, alltså. Jag hade nog hellre haft typ en vit topp till det här som jag tror att de hade på bilden. Men för sakens skull. Jag gillar också, här hade jag nog kanske vikt upp den. Jag kanske ska göra det. För det har jag gjort även med byxorna liksom längst ner. Och kanske haft ett par tuffa boots eller någonting till om jag hade haft en så här års. Det finns tillfällen där jag verkligen skulle kunna tänka mig att ha den här på mig. Jag ska se, jag ska vika upp här lite och se hur det känns. oj. Men du vet, en fet ögonskugga. Ett par coola skor. Kanske lite smycken. Alltså definitivt. Men det här är... gud, den här luktar väldigt starkt av plast, hörni. Jag vet inte. Alltså nu äger jag ju den. Så jag kommer ju säkert att använda den någonting. Det är bara inte riktigt en favorit. Vad tycker ni? Är jag godkänd? Skulle ni tycka, om någon gick ut så här på stan, skulle ni bara, oj helvete, har den där kvinnan på sig. Är hon grynet? Och då tänker jag, ja det är jag. Alltså ja, ju mer jag har den på mig, desto mer tycker jag typ om den. Men den är typ lite billig så här. Jag tror att jag hade velat sätta fast liksom. Nu ska vi se då. Om tanken är att de ska vara här, så hade jag kanske velat sätta ett stygn.
så att de liksom håller sig lite mer formad på plats. Och det är samma sak, jag känner att hela musområdet blir väldigt, alltså de är ganska höga, vilket är skönt. Men jag tänker, jag ska se om jag kan, nej men alltså, ja, oklart, det beror väl lite på. Jag skulle kunna ha någon lite längre topp, typ en vit tisha som är något, något längre, så hade det kanske blivit lite mer, jag vet inte, forgiving. Men vad tycker ni? Hade ni tyckt att jag var koko om jag gick ut i den här? Your opinions please. Väldigt lik den på bilden, det måste jag säga. Den är verkligen samma typ av rosa. Jag gillar färgen jättemycket. Det gör jag faktiskt. Kanske jag kan använda de här leggingsen när jag vill vara lite extra cool. Tycker ni? Nästa produkt är, jag ser lite olika här, vi ska se här vad vi ska ta här näst. Jag tror att vi ska ta det här. Det här är ett par byxor tror jag. Och där tar jag också en topp till. Kanske den här neoniga toppen. Vi ser vad jag slänger på mig, hörni. Okej, jag trodde att det här var byxor, men det är för fan en klänning. Det vet jag, ett litet tag sedan jag beställde det här. Men alltså, den här älskar jag. Tänk mig typ, nu har jag väldigt håriga ben då. Återigen, ni behöver inte kommentera det. Den är liksom till knäna. Den har en liten slits. Utan att det känns som att det visar för mycket. Tänk dig typ ett par svarta strumpbyxor, inte leggings utan strumpbyxor. Ett par tuffa boots, kanske ett stort halsband. Alltså den här lever jag för, den här är bäst hittills. Jag älskar den, den är jättemjuk, jätteskön. Jag vet att den här fanns i fler färger, jag kanske borde beställa fler för att... Tyckte ni om den här? På mig? För I loved it. Och jag älskar lilla slitsen som blir liksom en slits fast inte... Inte så mycket slits. Alltså, gud, den här var helt klart bäst hittills. Vad tyckte ni? Och ni har ju som sagt bilder här att jämföra med, men wow, I like it a lot. Nästa produkt då. Alltså jag har beställt ett par byxor här någonstans. Och det här är en topp, det här är en topp. Tror att det här är en topp. Topp. Oklart. Är det här byxorna kanske? SV pants, yes! För övrigt så var den här klänningen också i 4XL. Då tror jag att jag tar de här byxorna nu, som jag inte kommer ihåg hur de såg ut. Jag kommer ihåg att jag beställde ett par byxor. Och sen tar vi en av topparna och sen går vi igenom lite toppar, hörni. Hoppas att byxorna är bra då, men den här var så jävla, den är fett bekväm känner jag direkt. Den är jättemjuk och härlig. I like it a lot. Okej, okay. Här kommer nog de första flopparna. Vi börjar med toppen. Det är typ ett ganska glansigt tyg och jag känner mig sjukt neonig. Den är ganska skön, men den, alltså, jag tror att det är så här man gör. Jag bara liksom har, det kommer som ett, ja, vingar liksom. Och jag tror att det var typ någon så här, du vet, typ av knytning här. Men jag är lite osäker nu. Det blir väldigt fint med mitt svarta hår, tänker jag. Men de här byxorna hörni, ja men i alla fall, först och främst den här tröjan. Jag vet att den också var väldigt, väldigt billig. Men jag har svårt att se mig själv. Jag gillar färger va? Men jag tror inte neon är min grej riktigt. Kanske typ i någon liten Instagram tutorial eller video så. Men jag vet inte riktigt om det var min grej dock. Fett bra i storleken. Den är väldigt bekväm liksom. Men byxorna. De är stora. Jag kan, jag skulle få plats med Fredrik här i. Däremot så det är synd för byxorna i sig, de är också i sånt där lite scrunchy tyg. Och det sitter som söm på benen här, ska se om ni kan se. Så att om de här hade varit i rätt storlek så hade det varit som en cool scrunch hela vägen. Och då hade jag verkligen kunnat tänka mig dem. Tyvärr är de här alldeles för stora. Så de här får nog någon annan, om jag känner någon som vill ha dem. Annars så kanske jag använder dem som mjukisbyxor för de sitter uppe ändå. Men jag tror inte att jag kan sy in de här på ett snyggt sätt. Eftersom det är ett sånt här tyg då. Men jag håller kvar byxorna medan vi testar lite fler toppar. Men alltså jag vet inte, den här toppen alltså. Är verkligen, den är dock rätt rymlig och skön. Jag ska se om jag kan komma på om jag kan göra något snyggt på den här liksom. Men det är lite, jag tror inte det. Tror jag inte. Men här är neontoppen och mina vingar. Allt kan ju inte vara bra i den här hålen. Då hade jag blivit, jag började bli lite så här. Va? Ska allting vara bra här också? För boho-hålen jag gjorde för ett tag sedan, då var typ allting bra också. Men ja. Den här tröjan var i 3XL. Och den är ganska stor alltså. Jag vet inte om det här ska sitta åt. Men här känner jag bland annat att den är väldigt, väldigt stor. Dock måste jag säga att jag gillade verkligen det här.
Jag vet inte om ni ser, jag hoppas att ni ser. Men det är liksom som ett knyte här. Som liksom ger en ganska fin illusion. Så det här är verkligen en typ av topp som jag skulle kunna tänka mig att jobba i. Den är enkel liksom att röra sig i och jag kan sminka och dona och hålla på. Ja, men alltså så den här kommer jag nog fortsätta använda. Men jag ser lite gravid ut i den. Förstår ni? Att den är lite väl så här. Det är okej. Okay. Jag är inte gravid men jag kan leva det livet liksom. Så den här var också jättefin. Faktiskt. Även om jag tycker att den är lite pösig. Jag skulle kunna tänka mig att ha typ en pennkjol upp hit liksom. Kanske typ grått. Och sticka in den här lite innanför. Så att det här lite försvinner. För att jag gillar verkligen den här delen. Och den är väldigt bekväm liksom. Så att ja, den här får godkänta så. De här byxorna var fan fett sköna. Jag önskar att det hade varit fickor i den här. För då hade det kunnat vara jävligt bra mysbyxor alltså. Det här materialet är också, ni vet, lite så här slimigt liksom. Alltså lite, ja men du vet, baddräktsmaterial liksom. But I like it, it's fine. Jag tror att det är ett ganska billigt material. För mycket kläder jag har köpt från såna här typ av sidor är ofta i det här materialet. Men jag tycker det är skönt, så det är bra. Okej, okay. På en skala från 1 till 32. Hur vårig är inte jag nu? Eller hur? Det här var 3XL, det här är ett sånt här chiffongtyg ni vet som är helt stumt. Och jag trodde då, eftersom saker har varit lite så här i storlek, att det skulle vara alldeles för tajt, men den är jätteskön. Alltså jätteskön. Nu har jag en svart BH på mig till exempel, jag skulle haft en vit. Och man ser vart byxorna är så här, för det är ju chiffongtyg eller vad det heter. Men, älskar det. Älskar den här, skulle kunna ha den här i 20 färger och använda hela våren, hela sommaren. Älskar sån här tyger, jag är väldigt varm av mig på sommaren. Det här skulle andas jättefint. Det är också lagom mycket urringning tycker jag. Jag är inte typen som gillar att ha jätteurringat och det är för att jag inte har några bröst. Så jag tycker bara att det ser, eller nej, inga bröst, men jag har inte stora bröst. Så därför så tycker jag inte om att ha för mycket urringat, utan jag tycker att det här är alldeles lagom. Jag gillar också att den är lite längre. Så om man har den typ till en kjol och så känns det lite mer dressed up liksom. Den här gillade jag verkligen. Det här var också en av de bästa. Så hittills är det egentligen bara neontröjan som inte har varit toppbetyg. Allt annat superbra. Fan shit, vilken haul alltså. Vi är typ halvvägs igenom, så vi har en hel del kvar. Lång video hörni. Så vi går vidare till en till tröja. Åh nej. Det ser ut som att jag har tagit min svärfars golftröjor. Och bara, nu går vi och golfar hörni. Det är så jag känner. Jätteskönt tyg, jättemjukt, jättestretchigt. Men här ser det ut som vilken piqué ni vet. Gubbpiqué som helst. Jag ska se vad som händer, gud. Det går inte att knäppa knappar med naglar hörni. Aj, synd för den här var fett skön. Kommer säkert använda den du vet typ för att chilla. Men absolut inte för bara, jag ska se jävla snygg idag. Åh herregud. Blev det värre nu? Jag tror att det blev värre. Oh lord, vilket jävla synd. Undrar om man kan klippa den på något sätt så man får bort den här delen. För det är den här delen som jag inte gillade. Den är lagom med armarna. Eller, alltså den är stor. Men den är jättemjuk och jätteföljsam. Kanske alltså. Säg att det här är nu då. Säg att det här hade varit en hög kjol. Ja, kanske alltså. Att jag spadrar upp dem så högt jag kan då. För jag då, hade jag haft en pennkjol så hade jag haft den ganska högt upp och så. Ja! Alltså, för typ 40 spänn tror jag att den här kostade. Jag kommer inte ihåg, priserna på Shein flyttas lite. Så, fan, jag tycker typ om den nu. Vad tror ni om det här liksom? Jag vet att de inte är så snygga, men alltså, jag skulle då fan kunna ha dem här. Fan, jag gillar de här byxorna mer och mer. Fuck, det går bra nu hörni. Men vad tycker ni? Det här måste jag verkligen ha er åsikt på. Kan jag ha den här ens? Skäms ni över mig då? Är det inte en golftröja? Jag ska fråga Fredrik om det här är en golftröja. Jag tror det. Jag tror det. Jag har några fler toppar, så vi fortsätter. Jag vet inte vad det här är. Jag vet inte hur man gör med den här. Är tanken att jag ska knyta här eller? Nej, vad i helvete? Det ser ut som en pyjamas från 1800-talet, eller? Synd, för färgen var fett fin. Nej, men inte.
Så här kan det väl ändå inte vara. Vad är det här då? Jag förstår inte. Kan man förklara för mig? Det här var ju så jävla fint, du vet mig lite. Åh, herregud. Nej, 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 nej. Den här kommer jag aldrig mäta på mig. Herregud, jag får panik. Okej, nu är vi tillbaka på rätt spår. Den här var väl ändå fin. Det är en sån här som man kan knyta då. Alltså, det är liksom som en flärp liksom. Men, och den här matchar mina naglar så bra. Men tanken är att den ska vara knyta liksom så man kan... Åh, den här gillade jag massor. Det här var min favorit, eller jag tror i alla fall favorittröja hittills. Supermjuk, jätteföljsam. I like it a lot, alltså verkligen. Vad tyckte ni om den här? Jag älskar färgen. Älskar färgen. Den här kommer jag använda jättemycket, det känner jag på mig redan nu. Oh, de här byxorna, jag vet inte. Tant vet inte vad hon ska tycka, men jag älskar dem nu. De är mina nya favoritmjukisbyxor. Allover. Men sjukt fin tröja. För typ inga pengar alls. Skulle också kunna tänka mig att beställa fler färger, för jag vet att det fanns fler färger. Supermjuk, följsam, lite struktur i tyget. Okej, jag får knyta lite bättre, men ni fattar. Övertygad om att det skulle funka kanonbra. Och typ sätta under en kjol, till ett par byxor, till ett par jeans. Gillar super, super mycket. Jag tror att det här också är en tröja. Så jag tar på mig den också. Superbra. Den här vet jag att jag beställde för att jag skulle kunna ha något lite finare på jobbet. Den har en sån här, ni vet, så jag kan knäppa här. Jag kan utan konstigheter knäppa den. Men jag kan inte med naglarna och jag rer inte att stå här igen. Sen ska jag försöka fippla upp den med. Men det är inga konstigheter. Den är ganska stor, den är rörlig, men jag känner mig inte som ett tält. Det här chiffongtyget igen. Enkelt att arbeta med. Det är liksom inte tight någonstans. Den här gillade jag också massor. Samma princip här. Man kan liksom stoppa in den för att få lite mer. Jag skulle kunna tänka mig den där rosa kavajen till och bara. Boss. Den här gillade jag jättemycket. Också en superfin topp verkligen. Så den här gillade jag massor. Och jag älskar det här. Du vet att det blir som ett halsband här eller vad man säger. Jag tycker det är jättefint att ha bara så här lite urringat och så det här. Choker-delen typ. Jättefin när man knäpper den, helt övertygad om. Så den fick också kanonbra betyg. Vad har jag kvar? Jag tror att det här är en byxdress. Det här är skirt. Då tar vi den nu då. Och det här är också någonting stort. Så jag tror att det är en byxdress eller någonting. Jumpsuit till och med. Så jumpsuit, jumpsuit och skirt. Så jag tar skirten nu på en gång då. Oh! Den här hade jag glömt bort att jag hade beställt. Synd alltså, den är typ en storlek för stor, jag kommer kunna använda den, men den är, jag hade gärna haft den lite tajtare. Det är typ en penskirt, alltså den går till mina knän. Det här är mina extremt håriga ben som sagt, jag stör mig som fan på att ni får se dem så. Men jag försöker att embracea det alltså. Men, sjukt fin, älskar längden. Jag skulle kunna dra upp den ännu längre om man hade en topp som var väldigt kort, eller man vill göra mer en sån här typ av look. Älskar materialet. Superskön, superfin. Hade gärna haft den här i grått. Det var 4XL. Hade lätt klarat mig på 3XL. Verkligen. Helt fenomenalt bra. Det är helt sjukt att det är två grejer i den här hallen. Som jag inte tycker om. Jag hoppas att de här två sista byxdressarna också är bra. Men alltså den här kommer jag också lätt använda. Bara med du vet ett par strumpbyxor och så. Let's go. Älskar det. Den här kanske skulle funka med den neontoppen. Om jag liksom... Jag får testa mig fram. Okej, den här byxdressen var jättefin, men den är tyvärr lite stor. Den är lite stor så här. Den känns lite pösig liksom. Men återigen, alltså jag känner mig fin i den. Här blir den också typ som lite pösig. Kanske, jag måste titta mig själv lite närmare när jag har på den. Kanske kan jag till exempel sätta en liten knapp här. Kanske kan jag sy in den lite i benen, men den är lite stor tyvärr. Och det är synd för den är jättefin, den är också lite lång. Den är också så här vid i benen ju, och som ni ser är det ganska mycket. Den är ganska väldigt vid. Men jag gillar färgen jättemycket. Skulle lätt kunna tänka mig att ha den typ i videor och sånt. För att jag känner mig fin i den, den är bara tyvärr lite stor. Men... ser den så pass pös ut att jag inte kan använda den, det kan inte jag avgöra. Jag ser ju bara egentligen i viewfindern och sen då i mitt stora fönster, för det är mörkt ute då. Så jag ser reflektionen liksom.
Men alltså jag tycker ändå att jag måste säga att jag tycker att den är väldigt, väldigt fin. Den här skulle jag kunna tänka mig att köpa i en mindre storlek faktiskt. För att den här var jättefin. Älskar också den här vinröda färgen. Hade ju varit perfekt nu på jul alltså. Like it a lot. Då kör vi en sista lilla byxdressen hörni. Wow. Och sen avslutar Shein med en sån jävla fin byxdress. Det här har lite puffiga armar. Love it. Den har lite så här struktur, den är väldigt, väldigt mjuk, den sitter perfekt, sitter jätteskönt, det här är min favorit av allting, så jävla kul att avsluta på det här sättet. Alltså verkligen så mycket färg, den här skulle jag också kunna tänka mig att beställa fler färger, om det fanns, det minns jag inte så här på rak arm. Men den här älskade jag verkligen, alltså den är så himla fin. Vad tycker ni om den här då? Woho! Så alltså sjuk hal, kan ni förstå, av sådär mycket kläder så är jag egentligen bara missnöjd. Och jag är inte ens speciellt missnöjd, men med två stycken. Den där turkosa som hade som en knytgrej, eller mintgrön om man kallar det. Och sen neontröjan som jag inte tror att jag kommer använda. Men alltså shit, jag vet att jag ser lite sliten ut, men det här tog flera timmar att spela in och jag har jobbat hela dagen. Men fantastiskt, den här byxdressen älskar jag, jag kommer aldrig ta av den igen. Det är min nya favorit allting. I love it. Så sjukt roligt. Jag kommer absolut att handla kläder från Shein igen. Oavsett så tycker jag att storleksmässigt på byxdressar och klänningar så passade 4XL mig bra. Jag hade antagligen kunnat ta 3XL på de flesta. Medans på toppar och byxor så hade jag absolut kunnat gå ner kanske till 2XL på de plaggen då som jag beställde. Så att en del saker hade kanske blivit ännu snyggare och så. Men det tyder ju på i alla fall att du kan handla på Shein om du är lite större än vad jag är till och med. Ganska mycket större skulle jag säga. För att de flesta av de här kläderna har liksom ganska mycket spelrum, även om jag själv personligen tycker att de sitter ganska bra. Så tack så mycket för att ni tittade på den här extremt långa try on haulen med Shein. Jag hoppas att ni tycker det är kul. Glöm inte bort att lämna en kommentar och prenumerera jättegärna, för jag vill så gärna nå 25 000 prenumeranter innan året är slut. Ha en fantastisk dag. Tack så mycket för att du är här. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå.